Varje år lägger filmbolagen åtskilliga miljoner kronor på att få biobesökarna att gå och se just deras filmer. Och faktum är att Sagan om de två tornen kanske är den film som det har lagts mest marknadsföringspengar på någonsin i Sverige. Vår reporter Bernhard följde med SFs marknadschef Eva Svendenius under en dag med arbetet med lanseringen av filmen. Och frågan är vad det är som egentligen avgör vilken film du väljer att se på bio. I år slåss de svenska filmbolagen om nästan 1,3 miljarder kronor i biobiljettintäkter. Och kunde filmbolagen få alla oss att se ytterligare en film mer om året så skulle de kamma hem drygt en halv miljard kronor till. I förhållande till de pengarna så kostar den här galapremiärsfesten för Sagan om de två tornen inte mer än en vanlig picknick. De bjuds på snittar, du bjuds på lyxpaketerad reklam. För det här handlar om marknadsföring och kvinnan bakom planen heter Eva Svendenius och är chef för biografdistributionen på SF. Får jag lite kaffe? Jo, ska vi ta det. Det var några grejer som jag såg och sen så gjorde jag några så bara vet att vi är överens. Arbetet med att lansera Sagan om ringen-trilogin har pågått i ungefär 3 år redan. Men trots det är det långt ifrån avslutat. Det arbetar ständigt med nya strategier för att övertyga svenska folket om att den här filmen är årets måstefilm på bio. Och då är inga detaljer för små eller obetydliga. Det är jättefina. Men mycket, mycket viktigare än nyanserna på popcornbägarna är förstås vad media skriver om en film. Den här två recensionerna tycker jag är alldeles för lika. För här står ju ett fantastiskt actionäventyr från Aftonbladet. Och ett äventyr man aldrig sett maken till från Expressen. Men hör du, Aftonbladet hade några andra som var jättebra. Ska vi se. Här finns bilder som får oss att tappa andan. Okej, okay, är det en hel mening? Ja, det är en hel mening. Ja, men den är bra. För det blir, alltså, de blir lite för lika tycker jag. Just nu när vi sitter med uppföljaren så är det oerhört viktigt för oss att få bra recensioner. För att den första filmen fick otroligt fina recensioner och folk har så höga förväntningar. Så det har varit väldigt trist och nu har jag fått väldigt avslutande recensioner. Det tror jag hade skadat mig. Bra recensioner och positiv uppmärksamhet i media är inte bara väldigt bra reklam, det är dessutom väldigt billig reklam. Det kostar oftast inte mer än att mejla iväg några pressutskick till lite olika redaktioner. Så det är ingen tillfällighet att Sagan om de två tornen dyker upp på fler ställen i tv och tidningar än bara där filmer recenseras. Nu är det dags igen. Det händer mycket magiskt på biofronten. Imorgon börjar biljettförsäljningen. Det var många som köade för biljetter till Sagan om ringen. Sagan om ringen. Sagan om ringen. Sagan om ringen. Nu är det Morgans tur. Ja, min tur att prata om Sagan om ringen. På Kungsgatan i Stockholm köar redan entusiasterna för att få biljetter till Sagan om ringen om en månad. Långa köer är ju en ganska tydlig signal om att den här filmen måste vara fantastisk. Men signalerna från filmbolagen behöver inte alls vara så tydliga. Man kan också bygga en exotisk stämning kring en film genom att undersöka journalister med metalldetektorer på pressvisningen. Och min bazooka. När de här filmkopiorna levereras då, de görs i Rom, kommer till Sverige. Då är det alltså, kan man säga, så att de har sina egna livvakter, de här kopiorna, som blir transporterade. Att det är alltså säkerhetsvakter som ombesörjer det här. Det är av rädsla för att Sagan om ringen-filmerna ska filmas av i smyg som det amerikanska filmbolaget kräver att alla på förhandsvisningar ska undersökas. Egentligen är faktiskt de svenska filmbolagens makt rätt begränsad när det kommer till inköpta filmer. De som verkligen bestämmer är de utländska bolagen som står bakom filmerna. Och i de flesta fall handlar det då förstås om amerikanska bolag. I så kallade guidelines som de svenska bolagen måste skriva under är det mesta som rör filmens annonsering tydligt reglerat. Vilka skådespelare som ska synas och hur mycket var och en ska synas i förhållande till varandra. Evas popcornbägare fick till exempel bakläxa. Fel skådespelare syntes för mycket, tyckte Amerika, så den fick göras om. Men på ett sätt kan Eva styra över lanseringen och det är när det kom till svensk media. För det är hon och hennes kollegor som väljer ut vilka svenska medier som ska få träffa och göra intervjuer med skådespelare och regissörer vid de utländska filmernas pressträffar. Och ibland går man till och med längre än så
och hjälper till att betala vissa journalisters resor till premiärvisningar runt om i världen. Visst har det hänt att vi har gått in och betalat till exempel del av en res, flygbiljett eller någonting. Det har det gjort. För vilka journalister då? Det är ganska bra för folk att veta vilka journalister som har... Nej, det tycker inte jag. Jo, tycker jag inte det. Nej, det tycker jag du får fråga de journalister om istället. Ja, men hur ska jag kunna veta vilka det är? Vet du en sak? Det här tycker jag är dumt att bara ta med. Nej, men, faktiskt. Nej, men det här måste vi... Nej, jag säger nej nu. Du vill inte prata mer om det? Nej. Nej, okej. Okay. Förstår du? För det tycker inte jag är intressant. Jag har ingenting med lanseringen att göra. För nu är du inne precis... Nej. Alltså, du förstår varför jag ställer frågan, för det är ändå intressant. Ja, men då har jag svarat att en större tidning har en integritet, visst det händer. Du behöver inte ta något mer än det. Okay. Men vad var det för SVT? Det var inte filmkrönika. Söndagsöppet. Filmkrönika tror jag också vi har hjälpt dig med någon gång. Så att, alltså, förstår du? Med att betala biljetter och sådär? Jag kommer inte ihåg exakt vad vi har haft när det gäller filmkrönika. Men alltså, det är också så att, ni har att det har varit någonting som har varit att ni inte har möjlighet att ta hela kostnaden. Då har vi bidragit. Men vi är också en sån att det är ingenting som vi erbjuder, utan vi försöker första möjliga mån. Det ligger vårt intresse också att ni själva ska stå för hela kostnaden. Ja. Det är tyvärr mycket möjligt att filmkrönikan någon gång låtit sig bjudas på något av SF. Men har det hänt så har det i alla fall inte inträffat de senaste 5 åren. Vad gäller programmet Söndagsöppet i Sveriges Television betalade alltså SFI förra veckan en hotellnatt i Paris för en fotograf som var på plats för ett inslag från Europapremiären av Sagan om de två tornen. Att låta sig bjudas på det här viset strider mot de etiska regler som finns för press, radio och tv. Det är svårt att se igenom marknadsföringsknepen. För hur kan du vara säker på att det var du och inte skyltarna på stan, annonserna, artiklarna, popcornbägarna eller tv-inslagen som bestämde vilken film du ska se i helgen? Broken dreams cannot float anymore. On the waves of her eyes. Broken arms cannot hold. One room in a new love life. Another love.